Och så vidare. Kära församling, välkomna till bröllopet och vigseln mellan Isabelle Barazzi och Leino Knas. Äta! Jag behöver... Så här. Ja, jag vet inte vart jag ska börja. Bibelprat. Och så vidare. Då är det så här då. Kära församling! Där nere, du förstår bröllopet. Så där nere, du förstår bröllopet, din jävla hippie! Där! Jag sa helt alldeles loss. Filma publiken också. Du måste filma publiken. Jag har gjort det. Nej, det... Kära församling. Jävla prästjävel. Tag er du, Isabelle Barazzi. Denna Leino Knas till din äkta maka. Ja. Tag er du, Leino Knas, denna Isabelle Barazzi. Till... Ja, okej, då så. Vänta, jag förklarar er här med en man och hustru. Har ni ringarna? Ja, just det. Har ni ringarna, förresten? Ja. Alltså, snacka om full press. Starka grejer här. Käften, du förstör bröllopet. Så här skulle det vara. Du förstör bröllopet! Vilken hård! Jag försöker i här. Men för i helvete! Inte för att jag vet vem det är, men håll käften. George, ni kom ju! Jag ska ge honom en hugg först. Ni får ta er lite. Smile! Har ni bråttom? Ni ska fan leva med varandra resten av livet. Okej, får jag se er kyssa bruden? Ja, så! Kyss bruden! Har de invändning om detta bröllop så säg det nu! Ja, de ska kyssa varandra! Eller tig i all evighet! Jag väntar! Jag förklarar dig här och nu! Man och maka! Du får nu kyssa bruden! Man kyssa, säger man.